Och här i Sveriges Radio P1 ska vi nu lyssna till Ekots lördagsintervju. Biträdande näringsministern Mona Sahlin intervjuas av Anders Jonsson och Thomas Hempel. Välkommen Mona Sahlin. Tack så mycket. När du tillträdde sa du att tillväxt är sexigt. Hur märks det i vår budget? Det var ett försök av mig att uttrycka att det inte bara handlade om detta eviga diskussion om skatter och arbetsrätt, utan tillväxt också handlar om människors egen kompetens blir tillvaratagen, om kvinnor och invandrare får starta egna företag, om inte alltid så trångsynt och kantigt som det ofta är i svenskt näringsliv. Och det är väl lite sexiga avtryck i vår budgeten, men det behöver bli mer. Vilka då? Det handlar om utbildning, om forskning, det handlar om kompetensutvecklingen, det handlar om ett antal skattesänkningar för företagande. Så att nog finns det avtryck, men tillväxtarbete är ju inte bara någon enkel knapp man trycker på så är allt förändrat. Utan min ambition är att lägga minst 7 budgetar till den här mandatperioden som ska ge avtryck. Nu har ju ändå näringslivet uttryckt en stark besvikelse över den här budgeten, att det inte blev mer än vad det blev. Vad säger du om det? Ja, alltså en del av reaktionerna tycker jag är lite märkliga minst sagt. Industriförbundet ger lite intrycket av sur och trulig tonåring som går och smäller och slamrar i dörrarna över ganska små saker måste jag säga. Jag har verkligen ambitionen att ha bra och goda kontakter med näringslivet och det har vi också tycker jag, framförallt med många enskilda företagare och inte minst de här nya tillväxtbranscherna. Men deras utgångspunkt nu har ju handlat om att vi måste sänka skatterna för företagande. Det säger också regeringen i vårbudgeten. Nu diskuterar vi ju inte om, utan när och i vilken omfattning och vilka. Och så tycker jag det är ett himla konstigt gnölande på näringslivsklimatet så där i största allmänhet i Sverige. Om det nu var så dåligt, hur kan vi då ha genererat 100 000 nya jobb på ett år? Hur kan vi då ha en tillväxttakt som är högre än de andra länderna i EU? Näringslivets organisationer tycker jag måste lära sig att dra nytta av det som vi verkligen är duktiga på i Sverige. Och sen diskutera hur vi ska ändra det vi behöver bli bättre på. Det är inte bara organisationerna utan även en sån som Volvo-chefen Leif Johansson som jag deltagit i det här arbetet i en grupp som ditt departement tillsatte. Säger att näringslivets folk lever i en värld, politikerna lever i en helt annan värld. Han har också tappat tron på regeringen. Ja, jag vet inte om man har tappat tron på regeringen eller det låter inte. Så. Men delvis är det ju rätt att vi lever i olika världar och delvis kanske vi ska göra det också. Men vi måste lära känna varandras världar betydligt mer. Jag ska inte vara duktig på att driva ett stort företag, det ska han vara. Och han ska inte vara duktig på att vara näringsminister, det ska jag vara. Men vi måste ha respekt för varandras olika roller. Och vi har haft för lite kontakter med varann, politiken och näringslivet i stort. Men hur ska förtroendet återvinnas? Jag är inte så säker på att förtroendet är så uruselt som ni nu ger uttryck för. En del av näringslivets organisationer tycker jag har slamrat väl mycket. Utan det som vi vill ha större förtroende från, det är ju de enskilda företagen. Och då måste vi i handling visa resultat. Och vi måste visa att vi verkligen lyssnar och vill ha ett bra samtalsklimat. Men vad vill du göra konkret för att återvinna förtroendet? I den mån förtroendet då är borta så måste man ju titta på varför är det då? Är det för att vi gör för lite eller att det går för långsamt? Är det för att vi pekar ut fel åtgärder i budgeten? Eller är det för att man vill ha mer av olika saker? Tillväxtarbete kommer ju handla om att hela tiden lägga fram fler förslag. Och jag är övertygad om att när vi nu ser över skatterna så måste förstås också ett antal skatteförändringar för företagens skull finnas med. Ni har ju byggt upp förväntningarna inför vårbudgeten till exempel. Sverige skulle få ett företagsklimat av världsklass av Björn Rosengren. När får vi det? Det är ingen som kan säga ett datum och det vet jag att Björn inte heller avsåg att allt skulle vara klart och klappat och fixat nu i vårbudgeten. Jag är gärna med och gör att förväntningarna är stora. Hellre att folk har förväntningar på att det ska hända mycket än att man inte tror att Björn och jag skulle kunna åstadkomma någonting alls. Men det är ju väldigt mycket fortfarande då
i den här vårbudgeten. Det står att ni ska se över saker, ni aviserar utredningar. Det tycks vara så att alltid när man pratar om tillväxt så ska förslagen komma senare. Ja, men för det första så har vi ju en tillväxt i Sverige idag som är högre än i något annat land i EU. För det första har vi en utveckling idag där över 100 000 nya jobb har kommit på ett år. Det är ju inte så att regeringen har suttit med armarna i kors ett antal år. Om inte vi hade slitit med budgeten som vi hade gjort så skulle inte räntan ha varit så låg. Då skulle vi inte ha haft några förutsättningar för tillväxt alls. Men slutsatsen av det, då behövs det väl inte så mycket mer? Det gör det absolut. För ett så litet exportberoende land som Sverige är, i en sån föränderlig tid som nu förändrar hela sin industristruktur till att gå in i det nya tjänst- och informationssamhället, så behöver politiken fungera på ett annat sätt. Så att nästa steg för mig handlar ju väldigt mycket om innovationsklimatet, om riskkapital, om förutsättningarna för kvinnor och invandrare att bedriva företag till exempel. Så att det är väldigt mycket kvar att göra. Vilka av löneutredaren Svante Öbergs förslag vill du genomföra? Jag har inte till fullo tagit ställning till alla de förslagen än. Vi bereder ju de här och gör det på ett mycket seriöst sätt i departementet nu. Vi har sagt att vi ska lägga proposition i november i år. Och hela lönebildningsförslagen måste ju bygga på att det finns en respekt ifrån alla parter. Annars vänder man sig inte till ett medlingsinstitut om man inte känner att man har förtroende för det. Och det är den här svåra balansen då, att åstadkomma förändringar som både den fackliga och arbetsgivarsidan känner tillit inför, som gör det väldigt svårt. Men det finns ett förslag som du redan har presenterat, ja, eller, av de här förslagen. Ja, korrekt, och det så handlar jag om att facket inte ska få blockera enmans- och familjeföretag. Det är två av Svante Öbergs förslag som jag har redan sagt. Ett att jag inte ska genomföra. Det ena handlar om inskränkningarna i konflikträtten som Svante Öberg var inne på. Det man kallar proportionaliteten. Det blir det inte. Det hade varit en mycket stor förändring av strejkrätten. Det förslag som jag uttryckte stort intresse för och fortfarande överväger att ha med, det handlar då om förbudet mot blockader mot enmans- eller familjeföretag. Och det är ett förbud som finns i väldigt många av avtalen redan idag. Men på några områden så har det fortfarande varit möjligt. På vilket sätt är en inskränkning av konflikträtten bra för tillväxten? Så enkelt kan man ju inte uttrycka det. Det Svante Öberg försökte göra var just den här balansen som jag svarade på i förra frågan. Att göra förändringar som skulle visa att man lyssnade och tog intryck både av arbetsgivarsidan och den fackliga sidan. Och kravet på ett förbud mot blockader mot enmansföretag är ju en sak som arbetsgivarna, tycker jag med rätta då, har varit intresserade av. Men inte facket. LOs avtalssekreterare Hans Karlsson, han anser att det bara är borgerliga regeringar som kan inskränka konflikträtten. Han har sagt att det är förskräckligt att en socialdemokratisk regering ens kan komma på tanken. Varför tar du risken att utmana LO på det här sättet? För det första så tycker jag att om vi hade velat fullfölja till exempel det här förbudet mot proportionalitet eller kravet på det som hade till exempel betytt att väldigt många av sympatistrejker i princip hade varit olagliga, då hade jag förstått de orden. Och det skulle aldrig en socialdemokratisk regering lägga fram. Men däremot så tycker jag ju som bekant att socialdemokratin måste skaffa sig ett annat förhållningssätt till de riktigt små företagen. Och det här blockadförbudet mot enmansföretagen tycker jag platsar i en sån diskussion. Nu införde ju den tidigare borgerliga regeringen precis ett sånt här som du nu vill göra igen. Sen så återställde den socialdemokratiska regeringen det när man kom tillbaka 1994. Var det fel det då? Ja, i ett sånt här helt sammanhang så var det fel. Om det vi försöker göra nu är att titta över alla delar som gör att fler små enskilda människor startar och kan driva och växa i sina företag. Då är det en hel del både av skatteregler och regler på arbetsmarknaden som inte riktigt har varit anpassade för den tiden, som mer har utgått från de riktigt stora företagen. Och i den här mixen som jag försöker åstadkomma nu med lönebildningen så vill jag fortfarande ha med och överväga om det här förbudet mot blockader ska återinföras. Jag hade helst sett att den där återställaren inte hade blivit av.
Ja, det är lätt att säga nu, men det är väl inte så intressant, utan nu är det 1999 och vi ska göra det bästa möjliga nu. Du har ju tidigare sagt att Svante Öbergs förslag i det stora hela är mycket bra. Står du för det idag också? Ja, i det stora hela så tycker jag han då har försökt... Varför genomför ni inte alltihop då? Utan bara, ja, men det, nu är det ju inte så enkelt. Alltså att staten i det här fallet, för i det här fallet är jag staten, vi ska nu vara med och bygga upp ett system för lönebildningen som alla parter på arbetsmarknaden ska känna förtroende för. Staten måste också visa att man håller sig neutral till de olika formerna som lönebildningen ska ske i. Och då har vi en utveckling där en del har valt industriavtalslösningen som är en helt ny och helt unik form på arbetsmarknaden. Andra har inte gjort det. Och då måste vi se hur kan då konfliktlösning, för det är det medlaren ska ägna sig åt, hur ska det utformas så att det hjälper fram en starkare lönebildning? För som situationen är i svensk ekonomi idag, till skillnad från på 70-80-talet, så kan inte vi devalvera oss ur problem. Därför är lönebildningen oändligt mycket viktigare idag än vad den var på 70-talet. Du säger att när det gäller det här som kallas för proportionalitet, alltså att man inte, att man ska fortsätta att kunna ta ut nyckelgrupper i strejk till exempel. Det, ska, det lovar att det ska få vara kvar. Men kan det bli andra inskränkningar i konflikträtten utöver det här med blockaden mot enmansföretag? Nej, det finns inga andra sådana förslag i Svante Öberg som handlar om inskränkning i konflikträtten. Däremot har han en del förslag om att förstärka ett medlingsinstitut och då också ge lite mer muskler, som man kan kalla det, åt detta institut. Nämligen att kunna då förlänga varseltider eller skjuta på konflikter. Det där hör till det vi bereder nu i lugn och ro. Jag är inte beredd att svara på idag hur en proposition om detta ska se ut. Min enda utgångspunkt i det här, det är ju det att när tillväxten växer, hur ska vi se till att tillväxten inte bara kommer dem till del som idag har arbete i form av ökade löner, utan också kommer de som är arbetslösa till del i att det blir fler jobb. Det är faktiskt det som hela lönebildningsdebatten borde handla om. Men tror du att det blir så att du kommer lägga ett förslag att man kan skjuta upp konflikter och så? Ja, men jag vill inte ge mig in på det då. Jag förstår att ni gärna vill ha svar på det. Det blir en proposition om ett förstärkt medlingsinstitut. Men hur mycket muskler denna ska ha, det kan jag inte svara på idag. Hur reagerar du om riksdagen i nästa vecka säger ja till Miljöpartiets motion att undanta två från turordningsreglerna i småföretagen? Jag tycker det är mycket dumt. Jag reagerar starkt på det. Jag tycker det är ett klumpigt och onödigt sätt att ge sig på arbetsrätten. Det finns mycket som behöver moderniseras på arbetsmarknaden. Men att återinföra detta som vi har erfarenhet av, som vi vet drabbade inte minst många kvinnor, gravida kvinnor, äldre kvinnor, att arbetsgivaren utan att förhandla får säga upp en person, det är inte ett vettigt förslag i ett modernt arbetsliv. Riksdagen kommer att be regeringen att lägga fram ett förslag om det här skyndsamt. Kommer det att följa rådet? Blir det skyndsamt? Vi får väl se vad beslutet blir. Och jag har stor respekt för det parlamentariska systemet. Beställer riksdagen något av regeringen så är det självfallet vår uppgift att ta fram det. Men vad som är skyndsamt och inte, det kan jag inte svara på idag. Göran Persson, tror inte ni kommer att hinna med det där i höst? Nej, hösten är ju, det är ju begära för mycket. Hösten låter alldeles för skyndsamt. Men det är ju en enkel lagändring som det handlar om. Men det är inte så enkelt. Om man nu verkligen ska utforma ett sånt här system på bästa möjliga sätt, så är det inte det viktiga att skynda fram det, utan att det blir rätt och riktigt från början. Den respekten känner jag faktiskt för hela arbetsrättsfrågan. Det är ett dumt förslag. Om det ändå måste genomföras, då ska det göras på ett bra och riktigt sätt. Men om det då blir som alla, som det ser ut nu, att riksdagen faktiskt fattar det här beslutet, så kommer det i alla fall ingen proposition från regeringen i höst, eller? Nej, hösten tycker jag låter alldeles för snabbt. LO tycker jag att ni kan strunta i det här även om riksdagen fattar sånt här beslut. Kan ni göra det? Nej, men som jag sa, jag är en del av en regering som är beroende av en riksdag. Bestämmer riksdagen eller beställer riksdagen någonting av regeringen, då ska det ju väldigt mycket trots till för att strunta i det. Och det trotset äger inte jag. Jag kommenterar Birger Schlaugs påstående att du själv egentligen har samma åsikt som Miljöpartiet om det här. Det är inte sant.
Jag har fört en lång diskussion som bekant bland annat med Hans Karlsson och delvis gör också idag. Det handlar ju om hela inställningen från arbetarrörelsens sida mot de små och medelstora företagen. Och jag har också fört en diskussion innan jag var med i regeringen med LO om det inte var dags att försöka ta upp diskussionen om ett nytt avtal som riktar sig just mot de små och medelstora företagen. Men att klampa in en gång till med lagstiftning i denna fråga, det delar jag inte Miljöpartiets uppfattning. Det är dumt. I november 98 så intervjuades du av TT om det här, och då kunde du tänka dig särskilda regler för småföretag. Till exempel att företag med mindre än 10 personer får undantag ta 2 personer från principen sist in först ut. Jo, men om jag har suttit bland annat i en lång diskussion med Hans Karlsson i Studio 1 för 2 år sedan tror jag om denna frågeställning, och det vi diskuterade det, då var det framförallt att hitta former för ett avtal som riktar sig speciellt till de små företagen. Jag är mycket tveksam till när man går in med lagstiftning på det här området. Och den utformningen som det här förslaget har, det riskerar att slå väldigt mycket mot till exempel kvinnor. Så du har aldrig sagt så här? Som TT påstår att jag säger. Min avsikt med den debatten då, för den minns jag mycket väl, handlade om huruvida parterna på arbetsmarknaden skulle försöka modernisera sin syn att se på arbetsrätten för småföretagen. Men lagstiftning, det är någonting helt annat. Häromdagen så visade den nya finansministern Bosse Ringholm vad han som kallas för en öppen attityd till förslaget om skattelättnader för hushållsnära tjänster. Hur tolkar du det? Ja, att han har just en öppen attityd. Arbetsmarknaden i Sverige är ju väldigt spännande nu på många vis och sätt. Många av de nya jobben som växer fram kräver ju också allt mer av högskoleutbildning, av datakunskap till exempel. Och om man verkligen menar allvar med att alla ska ha rätt till ett arbete, så måste man också titta på de andra branscher som finns, till exempel tjänstesektorn. Jag tycker det är alldeles utmärkt om man har en öppen attityd för att pröva om vi kan få den att växa, om vi kan få svarta jobb att bli vita och vad i så fall staten i form av att titta över skatter eller moms kan göra för att stimulera de här jobben. Du har ju argumenterat för en sån här förändring. Blir det lättare att få igenom det nu när inte Erik Åsbrink är finansminister? Du har inte upplevt Erik Åsbrink som någon propp. Ja, men han har ju sagt bestämt nej till att man ska genomföra något sånt här. Ja, men däremot så öppnade han också för att det var rimligt att ta en diskussion om detta. Han har varit skeptisk till om det är rimligt att ha olika skattenivåer. Men jag välkomnar Bosse Ringholms inställning i den här frågan. Och jag hoppas verkligen vi kan komma fram till en samsyn, för att arbetslösheten är så hög i Sverige att jag tycker det är oerhört dumt att inte utnyttja tjänstesektorns möjligheter att växa. Stockholms kommun har ju begärt att man ska få göra det här på försök i Stockholm. Tycker du att regeringen ska bevilja det? Nej, jag har inte sett ens den ansökan ännu. Det jag är ju mer intresserad av att titta på hela tjänstesektorn som bransch och det försök som EU nu möjliggör. Vi har ju på oss fram till i höst medlemsländerna om vi vill vara med och sänka momsen radikalt på tjänster som är riktade till hemmen, och det är första hand det jag vill titta på. Men hur viktigt tycker du egentligen det här, att det här är? För först lanserar du det och sen så när du så att säga fick stryk i regeringen, vad man ska kalla det, så sa du att jo, men det finns andra förslag som är mycket viktigare för att få igång tillväxten. Men det är mycket konstig beskrivning. Jag har hela tiden sagt att av alla skatteförändringar som man nu behöver göra för att få fram nya jobb så är inte tjänstesektorn allra viktigast. Men jag har aldrig släppt debatten. Jag tycker den är viktig. Jag har aldrig fått stryk, som du uttrycker det, i regeringen. Utan jag höjer min röst här både för att opinionsmässigt förändra, som jag tycker, den mycket föraktfulla inställningen till tjänstejobb som riktar sig till hemmen. Och också för att jag har mött så många människor som idag jobbar som pigor, svart och utnyttjade i denna sektor. Då tycker jag det är mitt ansvar att vara med och försöka förändra både den attityden och deras arbetsförhållanden. Jag tror att förslaget kommer då? Det vågar jag inte säga idag. Jag vill inte vara en blödminister som talar innan jag vet. Så att när jag vet, då ska jag svara på det. Du var inledningsvis på att du kan tänka dig att sänka skatten för företagen. Hur då? Ja, vi har ju angett några exempel i vår
skattebudgeten. Denna budget som många säger inte står någonting om skatterna, men det gör det faktiskt. Det finns ett antal skarpa förslag där som handlar om småföretagen som kommer redan 1 januari nästa år. Men sen står det där också något som väldigt få vet vad det är, som kallas 3:12-reglerna. Det är skatteregler som uppenbart diskriminerar små företag som vill växa. Och det som är Sveriges problem idag är att alldeles för få av de små företagen växer. Här måste vi, enligt min uppfattning, förändra de skattereglerna så att små företag kan bygga upp en större andel eget kapital och att man inte diskriminerar ägare som också är aktiva i sina företag och inte bara titta på kapitalbeskattningen som nämligen bara gynnar de som är passiva ägare. Men om du ser rent allmänt på skattefrågan, vilka skatter är det viktigast att sänka nu? Jag ingen blir väl förvånad om jag säger att jag delar statsministerns bedömning här. Det viktiga är att titta på inkomstskatterna. Det andra är att titta på skatter som kan vara tillväxthämmande för företagande. Och då har jag nämnt några exempel här som jag tycker bör finnas med i diskussionerna nu med de andra partierna. Du sa de här 3:12-reglerna för småföretagen, men nu ska ni utreda det enligt vårbudgeten igen? Nej, inte igen. Vi passar på att utreda detta för att ta fram ett skarpt och konkret förslag den dagen skatteöverläggningarna resulterar i att man bestämmer när och i vilken omfattning skatterna kan sänkas. Men hade det varit helt omöjligt att lägga förslaget nu? Ja, eftersom vi vill vara verkligen säkra på att det finns det utrymmet för skattesänkningar. Och det är ju det som bekant mycket av debatten den sista veckan har handlat om. Ibland är faktiskt utredningar inte bara ett sätt att fördröja utan att ta fram ett bra genomarbetat förslag för att kunna genomföra det fort. Hur viktigt tycker du det är att sänka den högsta marginalskatten till 50%? Alltså gå till skatteomläggning? Ja, men det är ju inte heller någon kontroversiell uppfattning att det som har varit partiets ståndpunkt i de här frågeställningarna och den skattereform som vi stod bakom, det tycker jag också är viktigt. Du tycker man ska ta bort den här extra skatten för höginkomsttagare? Ja, men det ligger väldigt långt fram i tiden. Alltså en skattereform, om man talar om helheten, måste innehålla både det som är tillväxtbefrämjande men också sånt som vi då kallar rättvisefrågor, alltså att få en rimlig fördelning också mellan de av oss som är rika och höga inkomster och de som har små marginaler och verkligen behöver en påspädning av sin konsumtion. Så först kommer kompensation för egenavgifterna som gynnar låg- och medelinkomsterna? Men vi har ju inte gjort fast hela den dagordningen som partiet kommer att ha så småningom för vilka skatter i vilken ordning och när. Det jag bara säger är att det måste innehålla både sånt som riktar sig till hushållen och det som är tillväxt hämmande skatter för företagen. Just när det gäller företagen så talar näringslivet om den så kallade dubbelbeskattningen, alltså det faktum att man beskattar aktieutdelningar och man beskattar också samma sak i själva företaget. Vad tycker du om det? Ska man avskaffa detta? Jag tycker inte det hör till de viktigare skatteförändringarna. Mycket men det är en viktig som förtroendefråga just för näringslivet. Ja, men det finns många andra frågor som näringslivet har fört fram och som jag hoppas är förtroendefrågor också för dem. Som handlar framförallt om riskkapital, om tillväxtkapital i de här små och medelstora företagen. Och om det som industrigruppen sa, att en sänkning av inkomstskatten var det man prioriterade. Så att jag sätter nog de sakerna före en diskussion om dubbelbeskattningen. Förmögenhetsskatten? Vad säger ni om det? Ska man avskaffa det? Ja, men jag är ledsen, ni vill jaga in mig att ge besked som jag inte kan ge idag. Regeringen har sagt hela tiden att i globaliseringens tider när så mycket av kapital kan röra sig så kommer vi nog också behöva se över ett antal av de skatter som ni nu redogör för. Men jag kan inte och har inte mandat för att nu sitta och svara på när och hur och vilka. Du har sagt att det går trögt med förnyelsen av socialdemokratin. Kan du beskriva kort vad du menar konkret med det? Ett parti som har tappat så oerhört mycket väljare under en ganska kort tid, så borde diskussionen om vad är det för fel på oss och inte bara vad är det för fel på våra väljare vara mycket mer intensiv i mitt parti än vad det är idag. Vår partiorganisation ser ungefär ut på samma sätt som den har gjort i alla år. Vi har inte ändrat våra arbetsformer. Vi förknippas inte med en debatt om framtid och demokrati och tillväxt och tolerans. Frågor som jag tycker hör till framtiden.
Och vi ses kanske framförallt mer som ett statsbärande parti än en samhällsförändrande kraft som också är kritisk. Tack Mona Sahlin, vår tid är ute. Vi kommer tillbaka om en vecka med en ny lördagsintervju. Och Mona Sahlin intervjuades av Thomas Hempel och Anders Jonsson. Programmet kan vi även höra ikväll i P1 efter 7 nyheterna.